I dagens så får vi tillbaka Börspanelen. Vi kommer att prata om Roger Akelius och hans vevande i Academedia Hennes och vd-byte, Storskogens misär och sen också finska tangostudios. Varför ska vi in på det? Det och mycket mer får du reda på i detta avsnitt. Det vill du inte missa, så jag säger Varmt välkommen! Albin Kjellberg, Charlotte Stjärngren och Peter Benson. Välkomna! Tack. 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 Vi hoppar rakt in på det. Här. Roger Akelius har ju vevat friskt. Alltså först för nåt år sedan i... Castellum. Castellum ja. Och nu Academedia och hela dealen. Som skulle vara. Han skulle in i Academedia. Nu är den dealen avblåst. Liksom. Vad är det som händer? Ja, jag tycker bara att det är fantastiskt att se ägare av kött och blod som gör saker, som är modiga nog och har en åsikt. Jag tycker att det är superbra att de inte gjorde affären och så vidare. Så det är en sak, men just att man bara ser att någon mm. vågar göra någonting och vågar stå för det och säga, nej men nu blir det blev fel och så gör man något annat. Men alltså, det men... finns ju en massa andra aspekter på det här, men det är ju härligt att se ägare av kött och blod. Jag håller med Charlotte. Jättekul att se riktiga ägare, och även om man kan ha synpunkter på vad de har gjort och säger och säger och så så är det ändå, det är ärligt menat, och jag tycker att de har skött det under omständigheterna rätt bra. Liksom. Sen så Roger Akelius idéer om att använda andras pengar för att förverkliga sina egna drömmar om pedagogik Det kan man ju ha synpunkter på men, men han är ju åtminstone väldigt ärlig och transparent. med det. Alltså Vissa säger ju att han bara liksom är en pajas som håller på så här och inte seriös. Nej, det tycker jag inte. att han är. Men jag tror att de två, jag tror Castellum -grejen och Academedia-grejen, de tror jag är ganska olika. Mm. I, när det gäller Castellum, där tror jag att det har varit ett affärsmässigt tänk. Att han har känt att så här, och nu kan vi lika gärna riva alla plåster, ta fram all skit i ljuset, gör inget om kursen går ner, jag är långsiktig. Eh, Medan jag tror att Academedia-grejen är mer ideologisk än, än affärsmässig. Och jag tror han menade allvar. med det Han sa. Jag tror att han var hundra 100 inställd på att slopa utdelning och gå all in på det han lyfte fram. Mm. Å andra sidan så kanske inte det på lång sikt hade varit dåligt för aktiekursen. För bygger man Sveriges bästa skola då vore det konstigt om man inte kunde tjäna pengar på det. fast om, om Sen man... så twistade han det ju lite ja. väl mycket mot det här att det är inte det som ska vara det viktiga. Alltså, han pratar ju aktivt om att om 20–30 år kanske det blir någon vinst. Alltså, det, var ju, det, var ju aktiv, <laughs> det var ju aktiv penalism mot idén att man ska tjäna pengar på aktier. Oh. Och, och det, liksom... ja, det är ju tur att det inte blev av. Jag har aktier Akademia, ska jag säga, för transparensens trans skull. Men det är väldigt lite för mig och, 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 jag hade på sitt sätt tyckt att det var spännande om han gjorde de här grejerna. Men, men, men som sagt, han kan ju inte göra det med andras pengar. Liksom. Mm. Och, och Ett problem är ju att många diskonterar ju sina värderingar av aktier efter att du förväntar dig utdelning antingen nästa år eller någon gång i framtiden. Och Säger då att det blir aldrig blir någon utdelning så blir det väldigt svårt. Att... Men sa inte han 2030 eller nåt sånt? Där, att ja, det, så det kommer? Sa, ja, men han sa att om 20 år så kanske vi kan ha <laughs> vinstdrivande, helt privatfinansierade skolor. Och då kommer vi kunna tjäna pengar. Så han, han var ju så långt borta från den här världen, när man tänker – vad är vinsten om tre år? Liksom? Men om vi istället går på den andra grejen, som var lite mer som du sa taktisk. Eh, Castellum. Han går liksom in och köper Rutgers eh, aktier och sen berättar att det, alltså, det här är problem. Castellum, vi ska bara slopa utdelning. Vi, eh, vi behöver liksom tänka på att få in pengar och eh, kanske sälja av och Aktien bara dalar och han köper på sig mer. Var han bara ärlig? Eller tänkte han nu ska jag pressa ner kursen. Det är ganska tufft. Får man har inte båda så. samtidigt? Ja, jag tror också det, både och. Men, och, och framförallt så verkar jag han också ha lite inställningen att ni får tänka lite själva. Så lyssna inte så mycket på vad jag säger Nej. utan så här, tänk själva och håller ni med? Alltså. Ja. Och jag tycker det är en stor moralisk skillnad också i att prata runt och liksom trolla marknaden kring en värdering av en aktie. För det är det han höll på med i Castellum. Det är en jätteskillnad mellan det och att säga att jag ska ändra hur vi driver det här bolaget. Vi ska dra på oss kostnader och vi ska göra si och vi ska göra så. Det är liksom inte okej att göra hur som helst. Men däremot prata lite semimanipulativt om, om hur en aktie ska värderas. Det tycker jag är någonting annat och där, kan, där, där ska liksom vuxna investerare bilda sig en egen uppfattning. Och så. Sen så blir det ju hopplöst att vara, vara, eller vara delägare i någonting där Roger Akelius är inne, för, för halva analysen blir ju liksom att fundera på hans nästa uttalande. Liksom. <laughs> och Det är lite kul, men det är lite speciellt. Men Det hade varit spännande att se också om han hade kommit in i vad hade hänt hur, liksom, hur starkt minoritetsskydd har vi i Sverige? Hur liksom, hade våra institutioner funkat inte alls, för att inte få honom att liksom, ta över helt och hållet och få i sin vilja igenom? Inte alls. Totalt. För... Nej, men alltså, Det hade varit bråk. Och Några ägare hade bråk. Liksom så där. Men, men, men den ägarlistan det var någon spansk hedgefond. De skulle ju sålt direkt. Sen var det liksom Nordea fonder och sen var en massa andra. Och deras argumentation blir ju inte helt lätt. Den blir så här... Nej, Roger, vi vill inte att du ska satsa på vi kvalitet i skolan. Vi vill ha utdelning. Alltså, jag har väldigt svårt att se någon resa sig upp och säga det och sen dessutom få med sig så pass många att man kan gå till en bolag och, stämma och få mer än 25 av rösterna. Men han skulle inte, i praktiken ja. få majoritet på en stämma, för ingen skulle orka ta den striden. Men gör inte det ännu roligare att det höll på att hända? Att hedgefonder skulle behöva argumentera för att vi inte ska göra de här satsningarna på barnens utbildning, utan vi ska fokusera på utdelningar? och vinst. Och jag, jag, han får vara jag, på den goda sidan. Liksom. Nej, men jag, jag, tror, jag tror Några hedgefonder hade kanske kunnat göra det om de trodde att de kunde vinna, men att göra det när man, när man dessutom har dåliga odds... <laughs> Då, skulle, då orkar ingen göra det, då kommer de bara att sälja och så går kursen ner. Och sen så... Ja, det är jättejobbigt. Men en annan bit, om man tar och jämför hur det gått för Castellum och jämför med till exempel SBB. Och det finns liksom halter, haltande i, mm. i den jämförelsen. Men de här åtgärderna Castellum gjorde, det var väl lite jättedumt? Tog in pengar när det behövdes, av, stängde ner sin utdelning. Det är typ sånt man brukar säga om SBB, att de borde ha gjort, men inte gjorde. Och kanske inte kunde göra heller. De kanske skulle kunna ha gjort emissionen tidigare. Ja, Absolut, mm. men jag tror det fanns, till exempel väl utdelningen så kanske det fanns någon som hade ett ägarbolag som ville ha utdelningen eller behövde ha mm. utdelningen. Men, men i Castellums fall som vi sa innan, han kan ju både varit ärlig med att det här är vad vi behöver göra och inte brutit ihop över att, att man berättar det här är vad vi behöver göra och så gör att kursen faller lite så det går att köpa mer. Och man röker ut äh, äh, stackars rutgare. Ja, när han hade ju lite tuffare. Ja. Nej, men, jag, jag, tror, jag hör inte till någon som tror att Akelius så att säga, hittar på eller ljuger, utan jag tror han låter olika delar av sin mångfacetterade personlighet komma till uttryck i olika tillfällen. Liksom. Och då, då, då säger han vissa delar av det han tycker, men, men han kanske inte berättar hela sanningen alla gånger. Och det behöver man inte göra. Så att säga. Det, det är ju särskilt inte om vi pratar om. Det här börsspelet... Sen tycker jag som sagt att det är en annan grej om man börjar styra om en verksamhet och, och så att säga, eh, säga att nu ska vi inte tjäna pengar. Det är någonting helt annat än att säga att nu ska vi strypa utdelningen kortsiktigt. om vi är ett fastighetsbolag på fallrepet. För, för En, en innehållen utdelning är ju inte en värdeförstöring. Det är bara att man flyttar ett kassaflöde i tid. Liksom. Eh, men eh, ja, Det ska spännande att se vad som händer. Jag har en liten spekulation. Shoot. Tänk om kursen skulle falla ner till 40-45 och sen så lägger Roger Akelius ett bud på 55. <laughs> Eller någonting sånt där. <laughs> Då får alla sälja lite mer. Eh, eh, Melbygård har gör en liten sämre affär men, men det blir liksom schysst och rent och snyggt för alla. Och han har ju råd, Akelius. Ja, jag tror han är intresserad? Nej men om, om det nu är så att han går och brinner för pedagogik och... och, och Eh, han har väl 40 eller 100 miljarder som ligger och, och väntar på att göra något kul med, och det ska gå till välgörenhet. Så varför inte? Mm. Han försökte ju med Albert, den här digitala. Ja, just det, men den ja. pratar han ju skit om. Ja men, det verkar, ja, men det verkar som att de inte riktigt ville ha hans hjälp, som det låter på honom. <laughs> Nej, för jag vet inte hur stort motståndet inom akademin är. Så det är ju alltid svårt om man ska köpa en verksamhet, men folk inte gillar den nya huvud, så... Absolut. Men där, där är det, finns det ändå en tydlig hierarki. Att ägaren kan ju tillsätta vd, och vd kan få ett uppdrag att, att ändra saker. i verksamheten. Absolut. Jag säger inte att det är lätt jag ser inte att det är bra. Jag vet inte om hans pedagogiska idéer är så himla perfekta. Men, men eh, med sina egna pengar så har han ju rätten att testa. så att säga. Absolut. Inom ramen att det, man får inte, det måste vara schysst för barnen. Och alltihopa. Men, men eh, att han menar väldigt, det tror jag absolut. Men Är det någon som vet vad hans idéer om pedagogik är? Ja, det var nog jättespännande med klossar i gräset och man kunde lära sig roten ur. Och... Ja, jag tyckte det lät lite gulligt men, men jag vet inte. Uh -huh. Uh -huh. <laughs> dig, Nej, jag hade velat se Nej men, uh, ja, det, vi får se hur uh -huh. det går där. Innan vi släpper uh -huh. ska jag säga också att jag förstår varför Melbigård också backade från affären. Och jag tror för Mellby skull att det var ganska bra för att man vill ju inte få dryckte. rykte Alltså vem, vem skulle vilja äga saker med Melby Gård om man vet att Melbegård kan sälja sin del till någon som går in och, och gör bolaget delvis oinvesterbart? Så att för men de ska var bara vara så tacksamma mot Akelius. Att att de... <laughs> <Ja. laughs> om vi då hoppar till ett bolag som... Ja, men de har väl haft det tufft i typ så här fem år, Hennes Mauritz. Mm. De har bytt vd. Um, Helmersson, som hade vd-posten, lämnar nu efter några år. Och, ja, vad, hur bedömer vi hennes insats? Vi börjar med dig, Albin. <laughs> Tack. Eh, ja, jag antar att man ska bedöma efter aktiekursen. Och då har hon ju inte gjort en bra insats. Så enkelt? Nej, det är det väl sällan men det, är det enklaste sättet. att bedöma det. Men samtidigt så ska man ju komma ihåg att ihåg när hon tillträdde så var ju hennes roll delvis också att ställa om bolaget. Och ställa om bolaget kommer ju kosta kortsiktigt. Det är ju också ju svårt alltså när man ska utvärdera VDR i branscher som är, går strukturellt lite då, Alltså Vi hade pandemi och det är mycket annat. och, och Strukturellt så är det väl ingen som har gjort liksom, vågen för retail de senaste åren. Så då är det så här, hade någon annan kunnat göra det mycket bättre? Jag vet mm. inte. Och sen när man har en så stark huvudägare som de har så vet man aldrig riktigt vad som finns i kulisserna. Vilk, hur starkt mandat har hon haft att göra någonting? Vilka var hennes idéer som mm. hon fick igenom och inte fick igenom? Eh, och med ett bolag som är så pass stängt som H&M är det också svårt att veta. De är ju inte ute och snackar i onödan. Liksom. Mm är Det verkligen verkligen hemliga klubben där. Och, och, utan att, jag har ingen som helst uppfattning om vad som är hennes förtjänst eller hennes fel. Men jag tycker nog ändå att H&M har gått förvånansvärt bra de senaste fem åren. Om man betänker de, de rätt tuffa eh, premisserna. För premissen här är ju då att eh, man har varit butiksexperter på öppna butiker. Och det är en talang som är helt ointressant i den här nya e-handelsvärlden. Så att liksom det man var bäst på är helt plötsligt irrelevant. E-handelsvärlden eh, e är mycket tuffare, rent strukturellt med liksom pristransparens och, och fokus på varumärken. och då Kanske inte liksom den här breda typen av varumärken, som H&M utan mer liksom någon viss sko eller någon viss jeans. Eller vad det nu kan vara. Eh, och sen att H&M har ju då valt den här strategin, och den är satt i styrelsen sen länge att man då ska vara väldigt framåtlutade på ESG-fronten. Och det är ju supersvårt att vara det när man har konkurrenter som struntar högaktningsfullt i de där aspekterna. Mm. Nej men det är ju det. Ja. Så här, om, om du har positionerat dig som är, är billig, bra mode till lägsta pris, det var ju deras ursprungliga position som de var jätteduktiga på. Och sen säger man bra mode till ett lågt pris och bra hållbarhet i någon slags treenhet som är jättesvår att få ihop samtidigt som konkurrenterna kör hårt med lägsta pris. Då, då, det är ju jättesvårt bagage att och, och gå runt med. Eh, och sen så sist men inte minst eh, den här omsvängningen till liksom från asienorienterad sourcing till mer fast fashion, ännu snabbare än vad H&M. Liksom, de deras gamla strategi har ju, liksom, har ju blivit mindre värdefull på punkt efter punkt. efter punkt. Men, och det har, äh, fått, det har ju hon fått ärva. Eh, någonting som jag tror alla som har varit i media, reagerar på det är att eh, hon och hela bolaget är ju extremt svåra att nå. Mm. Alltså Att få en intervju med henne... Det, det är typ så här, äh, Kalla fakta. När det verkligen... Liksom, ja, ni har inte återvint om som ni har sagt att ni skulle återvinna. och Då liksom ställer man upp. Men annars, va, varför gör man så här? Är det bara att, är det så, att, enkelt så att hon inte gillar att vara i media, eller tror ni att det är för att...? Alla hmv har väl varit så. Ja, det är ett gammalt ja. arv. Som de har ja. sedan länge och det funkar ju liksom ju när bolaget är i medvind. Då accepterar ju folk ja. det. Och sen när det är lite tuffare så, då ställer man ännu högre krav. på. Få, och Sen så vet det. de ju också att de med jämna mellanrum kommer råka ut för någon, någon, någon härdsmälta. För att om man finns i alla länder, man har hundratusentals si och så massa fabriker i massa fattiga länder... Det kommer ju bli olika härdsmältor. Och då, om man har som policy att det är ju enklare om man redan är vanat. Jag vet inte. Den här transparensen ju, skulle ju komma tillbaka och bita dem om, om de var femtio och var tvungna. Och... Alltså, om man alltid duckar så, så är det ju inte något särskilt. När <laughs> man duckar? Om du vet vad jag menar. Ja, men är inte det en vettig strategi, Albin? Att alltid ducka? Ja, att... att... Nej men Jag tycker inte det. för då blir det ju att ju När de väl sitter i media så är det alltid negativt. För alltså När de mm. väl är där så är det alltid för att det är någonting negativt. Jag tror Hon skulle må bra av att någon gång få vara med och bara vara lite positiva och berätta om de bra saker de har gjort och kanske välja format där det finns utrymme för att slippa uppdra granskning-versionen av frågor. Mm. Det, det, tror jag, det tror jag inte skulle skada dem. i alla fall. Och sen så... Det, Peter nämner den här ESG-strategin. Det känns ju inte riktigt som de har fått betalt för den. För trots att de nog anstränger sig mycket mer än exempelvis Qi När det gäller just de punkterna så får de ju i princip lika mycket skit i media när det väl är att de har dribblat bort sig. för Det är ju i princip omöjligt att, att hålla helt vattentäta skott när man har så stor verksamhet i så många länder. och fabriker och och fabriker så så många underleverantörer och så vidare. Men om vi utvidgar just den här frågan ni är inne på, när ESG, man får inte betalt, man har inte fått betalt för ESG... Nej. Gäller inte det också många andra bolag? Men Det är ju inte säkert att man inte har fått betalt. Man vet ju inte hur det hade sett ut om de inte hade satsat på det här. Men, men så här de, de som... De som är missnöjda med HM kommer ju inte vara nöjda med svaret: Att våra arbetare i Bangladesh får minst en dollar mer om dagen. Eller vad det nu kan vara 50 cent mer om dagen än de som jobbar för Primark, eller Xiain, eller eh, någon annan biljetkedja. För att det är fortfarande så lågt. Så det går liksom inte att vinna över de här som alltså, är negativt inställda med att man ger en dollar mer. Förstår ni vad jag menar? Nej, men jag tror att alltså... Det de har gjort för hållbarhet ja. kommer det aldrig att räcka. För det är liksom att hålla på och färga kläder och sånt, mm. det, det är jättedåligt för miljön. Mm. Men om de inte hade gjort någonting, då hade kanske inte en enda fondförvaltare kunnat äga dem överhuvudtaget och då hade vi kanske satt en annan aktiekurs. Det är bara det jag försöker säga. Fast det är inte sant. Jag menar så här, vad heter... Det här är ju en av de värsta... Nu liksom tänker man inte på riktigt hur illa det är mm. för att de ändå har gjort några grejer. Mm. Vad va, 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 va heter de, spanjorerna? Inditex. Mm. De, den aktien har ju gått mycket mycket, mycket bättre. Mm. Och De har ju inte tagit på sig den här eh, tagelskjortan med, med ESG. så, så att liksom H&M hade förmodligen gått mycket bättre om de var mycket tuffare och liksom stod emot. ESG så jag ESG-vurmandet. Precis som i Melby Gård och precis Gård och Roger Akeli så tror jag att det här speglar huvudägare av kött och blod som har en, en ärlig uppfattning att det här är det som är rätt att göra. Det tycker jag är den bästa förklaringsmodellen. Men när man ändå är inne på huvudägarna... De har inte slutat köpa aktien eh, för William Persson. De köper på sig hela tiden, till den gräns att man börjar räkna på att förr eller senare så finns det inga aktier kvar att köpa. Då har de liksom köpt hela bolaget. Är det planen? Jag vet inte, men jag tittade på det där. De har alltså köpt. De alltså började köpa för åtta år sedan och då hade de 60 procent av rösterna. Nu har de 80 mm. och då hade de 35 procent av kapitalet och nu har de 50. Så att de har ju verkligen alltså, de har köpt aktier för 50 miljarder Liksom under några år eh, utan att vi nästan har märkt det. För vet du hur många gånger de har flaggat under den här tiden? Ingen En. Så ser våra flaggningsregler ut. Så det har ju också skett lite, alltså alla vet att de mm. köper lite grann, men det har köpt, hänt ändå hyfsat i det tysta. Mm. Ja, det är ju en ganska markant skillnad i hur mycket av kapitalet de äger. Rösterna hade de ju mycket sen innan. Mm. Nej, men Det är väl rimligt att anta att de har, har väl tänkt den tanken att de ska köpa ut det. Men rent, om jag vore deras förmögenhetsrådgivare skulle jag tycka att de har väldigt många ägg i en korg. Det är en ganska stor omställning nu, om de ska diversifiera sig bort från det. Nu är de ju ändå så. Absolut, Men, men de flesta såna här rika familjer brukar ju snarare försöka liksom, smeta ut inte Du, lite du behöver vara orolig för att de har så många ägg finns en del och Det är mycket fastigheter. Ja, ja. Nej, men jag, jag är inte orolig för dem. så. Det, det, det finns nog finns de det är mer synd om. Men, eh, men jag vet inte liksom, vilka problem de skulle lösa om de köpte ut det. För de kommer fortfarande ha uppdraggranskning i luren om olika fabriksproblem i Bangladesh med jämna mellanrum. Och jag vet inte vilka problem de löser. om de Det köper kanske det. är då den nya generationen kastar ESG över bord. Jag tror det. Nej, det, det är tror billigare jag. än Kina. Men du säger att det, jag är inte säker på att aktiekurserna... Är för att även alltså att Inditex har gått bättre än H&M för att de inte är lika mycket på ESG. Det kan ju också vara så att den ägaregrupp Alltså den, den aktiemarknad som H&M mm. riktar sig mot, den svenska. Mm. Du kan inte vara H&M idag och inte prata ESG. Mm. Nej, ja, nej, men Visst, jag menar bara att det är inte är oförenligt med att vara framgångsrik på börsen med att ha en lite lägre profil i ESG-frågor. Uh, uh, ja, jag, jag, jag tror att det är liksom företagskultur och ägare som, som vill det här. Och, och Jag tycker att de har gjort det oväntat bra, men det är ju inte den lättaste strategin. Att, att försöka ha både ett jättelågt pris och jättehöga ambitioner på ESG. Om man skulle köpa då, Albin, i hopp om att det en vacker dag kommer ett bud som ligger högre upp, är det helt vansinnigt? Redan när de började månadsspara i, i den här aktien, för Ja, åtta år sen började jag se analytiker spekulera i bud. och Det har ju gått åtta år. och Det har inte kommit. Betyder att, det inte kommer? Nej. Men det betyder att om man köper någonting för att spekulera i bud kan man få vänta åtta år. Och jag vet inte om man är nöjd med att behöva vänta på det åtta mm. år. Om man vill tjäna pengar. Jag tror aldrig man ska, oavsett aktier, gå och vänta på ett bud. Nej. Ja, men, det känns som att vissa aktier... Har ju... Storytel har ju varit hur länge som helst. Om att så här... Ja, men det är inte de fara att de får så mycket konkurrens för att förr eller senare kommer någon av de stora drakarna köpa upp dem. Mm. Uh, men det känns som att. Uh, ja, än så länge har det väl inte hänt. Mm. Men det är nästan ett fattigdomsbevis om man behöver ta till det här budspekulationsargumentet för att förklara en aktie som köpvärd. För att säga: Det står ju ett jättehög multipel och det ser inte så bra ut hit eller dit. Ja, men det kan komma ett bud. Alltså, det, det är liksom. <laughs> Då behöver man inte argumentera för varför de ska kunna tjäna pengar. utan Det kan komma ett bud. Hopp, hopp, stanna, stanna, stanna. Det här vill du höra. För Nordnet har precis lanserat Nordnets Småbolag Sverige-index. Ett småbolagsindex till 0,35 avgift. Det är ingen prestationsbaserad avgift på det här, eller något annat, något utan det är 0,35 som gäller. Och Vad får man då i den här småbolagsfonden? Det är ju svenska småbolag, det är 80 bolag som följer ett index som är helt nytt som vi tagit fram tillsammans med Nasdaq. Så därför har du en unik möjlighet i ett nytt småbolagsindex om du gillar småbolag och det vet jag att jättemånga av er gör. Vill du läsa mer eller investera i fonden? Då går du in på nordnet.se smabolag, alltså småbolag utan Oet. och där finns det mer information att hämta. Kom bara ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. Gör alltid er egen research innan ni investerar. Så Jag skulle tipsa er att läsa på innan ni investerar. Och Med de orden så säger vi tillbaka till podden. Alltså på tal om bud. Eh, Storskogen ska vi gå in på. Herregud, vad många bolag de har. Eh, jag begriper mig inte på. Liksom, vad är det man får om man köper den här aktien Egentligen, på riktigt? Gråa hår. Ja, oh, för aktien har inte gått så bra. alls. Uh, hur ska vi förklara det här? Då? Nej, men det är det här spännande året 2021 som vi lever med nu. Liksom att 2021 det var ju året då allt all, alla strategier eh, eh, skulle leda till himlen och, och inte minst man var serieförvärvare. För Det var väl 2021 om inte till börsen? Eller? Allt, allt utom att vara defensiv funkar. Ja, exakt, exakt. Men Den där storyn har ju varit rätt länge. Så här, men, det var men nu har det ändå gått några år. och då kan jag ändå tycka att tycka Det är lite fascinerande att man inte har fått mer ordning på det man gör och hur man kommunicerar kring det, man gör så att man fortfarande ska kunna göra marknaden så besviken. 17 procent ner på en rapport. Men, så här, har vi inte lärt oss av... Jag tror Bråse sammanfattade det nio... Nio rapporter har jag kommit med som noterad mm. och fem gånger så har kursen gått tvåsiffrigt neråt. Mm. Men, <laughs> ja. men jag, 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 bakom alla de här, jag vet inte om det är 100 eller 200 förvärv de har gjort men det är väl mer än 100 i alla fall. Eh, bakom varje förvärv så finns det ju ett avtal med tilläggsköperskillingar och earnouts och vdn ska stanna kvar och hit och dit. Och allt det där är ju en liten tickande härva. Som, som sen blommar ut när den här perioden två, eller tre eller fyra år löper ut. Och Då blir det typiskt sett en, ett vinstraser med bolagen. Det är, det är liksom Så är det nästan alltid. Vd som har tre år örnout jobbar hjärnet för att maxa det och sen så pustar man ut och då faller vinsten. Och då, så står jag, Daniel Kaplan där och ska liksom ta hand om 40 såna här om året. Men Då kan man säga att då har man ju samtidigt en fantastisk framförhållning, för man vet att det där kommer hända om tre år. Ja. Och Då kan man hoppas att den vd som kommer in nu kan liksom riva alla plåster som går att riva. Så att man får... för Det har man ju trott några gånger, att nu har de liksom lite koll <laughs> mm. på grejerna. och härifrån mm. kan det, härifrån Men det har inte hänt hittills. Jag, jag tycker att Storskogen påminner mycket om Catena Media. för Även där har man tänkt många gånger att nu har de rivit alla plåster som går att riva. Och sen nästa rapport är de ner 30 <laughs> eh, och, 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 det är lite samma, och Det är lite samma story bakom hur man byggde upp det. Man köpte allt som går att, att se, nästan. Eh, utan att Det känns som att det fanns någon riktig plan för vad man, vad man ska göra med det mer än att det är billigt att köpa. Eh, och eh, jag tycker Hur det nu spelar ut påminner mycket om varandra. Alltså, ni har varit inne på det här, det kommunikation. Eh, för okay, alltså, spiltarna har investerat i massa grejer, men de kan säga att så, ah, men, typ 40 av vår substans är... Paradox, sen har vi lite Teknion och andra bolag. här. Sen finns det många, många mindre bolag. Men jag förstår någonstans. Går Paradox i graven, så kommer Spiltan påverkas Spiltan. Storskogar, Jag vet inte. Alltså, vad är det för nånting? Eh, varför har man inte kommunicerat bäst? Det, det är inte kommunikation, tror jag. Utan jag tycker att Det handlar om att menar, Spiltan... De köper ju inte ut entreprenörer, utan de köper in sig jämsides. Och sen I varje bolag så finns det kvar en, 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 en duktig vd eller entreprenör med incitament och driva det här vidare. Och Då kan ju Spiltan ta det lugnt. men Storskogen köper ju på sig alla de här problemen. Det blir ju Storskogens problem att hitta nästa vd och hitta incitamenten. och hej och hej och Det är inte helt lätt när det är någon liten liksom, tangostudio i Finland. Vem ska vara vd för det liksom? Och det var lite det som var eh, med Katena Medias problem. Man köpte upp många sajter. De som har startat de här sajterna försvinner efter en eller två mm. år. Eh, man har ingen kompetens in -house för att man ska driva dem vidare. utan man ser dem bara långsamt dyka i rankingen på, olik, på Google. Liksom. Mm. Eh, och det blir ju väl lite samma här. Du köper på dig en tangostudio. Du binder upp vdn på ett eller två år. Han eller hon försvinner. Vad gör vi nu? Mm. Vi har ingen tango studio kompetens in-house. Jag, jag, jag tror att det är en sån naivitet och att man kraftfullt underskattar hur svårt det är att driva bolag. Och man tror att det, liksom, det sköter sig självt. Det här tickar och går. Att det är någon slags liten maskin. Om Man behöver bara byta batterier då och då. Så kommer den bara rulla vidare. Men egentligen så behöver du folk av kött och blod som ska köra det här. Vare sig det är det En firma som Catena Media köpt, en tango-studio eller vad som helst. Och, och, och det är ofta liksom... Minst lika svårt med ett litet bolag som ett stort? Men det låter ju som att um, själva affärsidén är ju bara svår att ratta. Mm. Alltså att bara köpa upp och driva... och allt Det där. Att det hade varit bättre att äga 20–30 och sen ha folk som har incitament att inte det ska gå åt skogen även efter två, år, efter tre år. Um, Ska man bara liksom sluta investera i såna här bolag? Ja, men vissa förvärvsbolag lyckas ju få de, som, de entreprenörerna de köper av att stanna kvar. Men Sen handlar det som ni var inne lite på att bygga upp en intern kompetens. också. Och Storskogen är väl det, det största exemplet på att man har plockat lite överallt. Mm. Medan De andra, som har lyckats väldigt bra, sig Lagerkrans eller Indutrade har ju en nisch, och så kan de till slut någonting om det här medan det är svårt när det har varit så spretigt. De har kanske köpt på sig 5–10 omsättning per år i 20 års tid och lärt sig under tiden. och och blivit bättre och bättre. De har inte köpt på sig 40 bolag åt gången och alla sen exploderar samtidigt. två år senare. Liksom. Vi ser dock, det är inte omöjligt, ja. men, men liksom svårighetsgraden... det är som är H&M har ju valt en svårighetsgrad som är väldigt, väldigt hög och, och visar sig inte vara vuxen hantera den. För ett, jag sitter och tänker på äh, Ratos. De har ju äh, Plantagen. Och sen har de nå no, oljeplattform, Service, Ibel. Det är ju så helt vitt skilda. Jag hade vd där, Jonas äh, drömmet äh, för ett tag sen. Har han sa att de ska gå mot industri. Det, de har förstått att de inte ska hålla på med den här biten äh, Men är det naivitet som har varit, att flera bolag har sagt så här, vi kan göra vad som helst? så fort vi hittar en bra affär? så. Allt går ju att lösa om man är duktig och fokuserad och kanske har lite tur. Och det är liksom de stora riskkapitalhusen är exempel på att det går att lyckas väldigt bra på ett aggregerat plan med att vara väldigt diversifierad– och liksom vara in och vara lattja i alla branscher. och hålla på. Liksom. Men, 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 men då har lyckas. De ju också en väldigt en struktur och så har ja. de jättemånga rådgivare som är bra på de här sektorerna. Ja, och så gösslar de med liksom optioner och aktier och grejer till de här Ja, så det går liksom inte att jämföra. Att, det, det, liksom, du kan inte göra den här Tango studio till till miljonär för det finns inte de, Det finns inte utrymme för det liksom. Och då, då, då är det mycket svårare. Mm. Vi hoppar till någonting annat där. Jag tycker det också är också lite konstigt här i Sverige. Eh för den B-aktier. Det är helt normalt, för att vi, här och vi har bara varit med här. Det att det finns en A-aktie, en B-aktie. Men egentligen, är det inte helt galet att det kan finnas en ägare som äger 20 av kapitalet och 58 av rösterna? Mm. En minoritet bestämmer över en majoritet, och alla andra är så här fine. Ja, men om du, vet ju, du vet ju förutsättningarna. på förhand. Ja. Så men Varför är vi fine med det? Jag tycker att det är jättebra. Att säga att du startat ett bolag, du är entreprenör, du är grundare av ett bolag. Du har bra idéer och bra driv men inte jättemycket pengar och då behöver du kanske komma in till börsen där det finns pengar och du vet att ska jag få in tillräckligt med pengar så kommer jag behöva bli så pass mycket utspädd att jag förlorar makten över mitt bolag. Men det vill jag inte göra för jag vill fortsätta bestämma över det här bolaget för jag tror att jag har bäst idéer. Då kan du hitta de som är villiga att investera och, och ha en majoritet av bolaget i kapital men vara okej okay med att man delar upp i A och B-aktier så att entreprenören att entreprenören behåller makten med, med hjälp av -aktier och kan fortsätta driva Det vidare. Jag tycker det är jättebra. Mm. Jag håller med. Det är bra. Det, det är inte bra i alla bolag. Men då, då ska det synas i sådana fall i att de aktierna handlas med rabatt. Och att man, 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 man tycker att det är problematiskt av vissa skäl. Men då är det för att man är missnöjd med den, den huvudägaren och hur den personen eller den, den gruppen eller vad det nu är för vad driver firman. Och det kan ju vara vissa situationer och det är jättebra att lösa upp A och B röstskillnader Men då måste det vara en uppgörelse där A aktieägarna får någon typ av typ kompensation. Liksom, för att, varför ska de ge bort nånting? Alltså, det, liksom, det är en given förutsättning. från bolag till bolag ju... till Du kan köpa en annan jag aktie. Och liksom, det är bara att kolla på de här techbolagen i USA. Det finns ju jättemycket strukturer där som gör att Mark Zuckerberg eller Elon Musk och hundra de kan bestämma nästan vad som helst, även om de inte har kapitalmajoritet. Liksom. Så att, så att någon typ av liksom speciallösning för att entreprenörer ska kunna behålla kontrollen. Det finns ju jättemånga system. Men eh, är inte också en grej att eh, som småsparare, och vi är många småsparare i Sverige... att Man vet att men jag kommer inte kommer orka gå på den här stämman Nej. och rösta. så att så här, Vem bryr sig? Liksom? Man köper det som är billigast. Eller? Ja. Men vi har ju också ett, alltså för att motverka det här så har vi också ett system med ett rätt starkt minoritetsskydd. så att du får ju inte göra vad som helst i bolaget utan att du går till stämman. och så vidare. Minoritetsskydd, sa vi. Du var inne för inte så länge sedan på att minoritetsskyddet är inte så starkt i... Uh, ja, men det var i Academedia vi pratade om det. Det var orolig för att uh, där skulle Roger kunna köra över. Ja, eh, ja just det. Alltså, alltså, har du 24 procent och alla andra duckar, så har du i praktiken majoritet. Men då är ju frågan vems fel är det är? det de som duckar ja. eller är det... men då Är det i så fall de som duckar? Som Exakt. Har det. Det, det, det tycker jag. Och, och, eh, jag tycker det är jättebra att vi har ett starkt minoritetsskydd. Jag tycker svenska aktiebolagslagen är jättebra. Den borde man så att säga, lyfta fram mer och inte hålla på och hänvisa till massa annat larv. Vare sig det är så här koden för bolagsstyrning eller olika ESG eller taxonomi eller hit och dit. Utan aktiebolagslagen är väldigt bra. Och, och den... Den, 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 den balanserar väldigt bra tycker jag, olika intressen. Där, där ett intresse kan vara att man i det här bolaget så vill vi ha a för att entreprenören ska ha en stark ställning. och I en annan situation så vill vi skydda minoriteten för för att inte råka ut för någon, någon, något missgrepp. Liksom. Det roliga var att du var ju här, förra gången du var här så uppmanade du aktieägarna i Viaplay att prova att stämma. Det var typ alla som höll med dig på sociala medier. Men det blev inte, vad jag vet, Någon, något stort folkuppror bland aktieägarna. Men, ja. nej, nej, det är ju en besvikelse såklart. <laughs> sanningens minut är ju den ordinarie stämman nu i vår, då de ska ges ansvarsfrihet. Men, det, men det är ingenting tyder på att det blir något det uppror. Men det är det som är Sanningens minut, för att det är där man kan neka ansvarsfrihet. Och det, kan ju, det räcker att 10 procent säger nej så får du inte ansvarsfrihet och då öppnas det upp för civilrättsliga åtgärder. Det låter jag som en jurist här, jag har ingen koll egentligen. Men ni förstår. Ja, men vi har haft lite tittarfrågor till er och till Storskogen var en tittarfråga men vi fortsätter till en fråga som du har fått Albin. Hammarby kommer till börsen, vilka <laughs> investerar du? Ja, inte en spänn. <laughs> inte ens spännande. Du ska inte investera i fotbollsklubbar. Det är av samma skäl som du inte ska investera i ett bolag som lovar att inte ge någon utdelning. För du kommer aldrig kunna få en utdelning från en fotbollsklubb och därför är värdet i princip noll. Och det gäller väl alla klubbar? Ja, exakt. Uh... Fotbollsklubbar är oinvesterbara Charlotte, Var det så att du var en supportör då? Nej. Nej, okej. Nej, men Jag antar att du inte har några AIK-aktier. Du blandar ihop henne med Jesper. Alltså, så här, ja, men Jag har ett starkt minne av att du och Jesper, när jag började på EFN var på med om att här, men AIK det är rätt klubb, det är rätt färger. Det ska vara svart-gult, Men du kanske bara ville stämma in Jespers eh, starka stämma. Bara för sätta lite press på dig. Ja, eh, det funkade ju inte. Men eh, Fotbollsklubbar har ju varit eh, sådär. Eh, en annan grej som vi har fått, det var ifall ni har något kul case någon av er, som ni kikar på nu. Någonting har ni alltid. Svar nej. För ingenting? Side. Nej, inget särskilt. Alltså, jag följer affärsvärldens analyser. och det finns mycket spännande där. Men ingenting som, särskilt som jag vill lyfta fram här. Nej. Albin, du har ju snackat med om Lyko i all evighet. Ja. Är det över? Nej, men <laughs> jag har insett att det kommer ta lång tid innan marknaden omvärderar bolaget. Jag, jag, för mig är det svårt att förstå varför ett bolag som växer toppline mellan 15 och 25 procent om året eh, värderas till eh, price sales på 0,5-0,6 eh, och växer med kontrollerad break-even resultat. Det, men men eh, jag tror vi behöver lite mer lågräntemiljö och roligare konsumtion eller gladare konsumenter innan marknaden omvärderar det. Men det är inte problemet just break-even grejen? Man vill ha vinst? Ja, men varför, varför, varför maxa vinst här och nu och tappa kanske då 5 eller 10 av toppline-tillväxten? När, när konkurrensen i Norden är rätt svag och det är helt rätt att satsa på och slå den? Charlotte, du var här senast och sa att ja, det är mycket fonder för dig. Men ibland så lockas du med i sol-och-vårare. <laughs> ja, det var för att citera dig. Har vi någonting skoj från ditt håll? Nej, jag har inget skoj. Men jag lyssnar alltid på Max Mitteregger och han säger att BioArctic är jättebilligt. Det är har... Alzheimer. Ja. Mm. Och det är ju en fantastisk uppfinning. Mm. Och han är inte brännmärg för dig efter Onko-delen? Uh, eh... nej, nej, nej. nej. Även den bästa kan ha fel. Ja, nej, han hade ju... det var väl ett år som han hade sån extrem otur med eh, gladiator. Ja, och vissa av de grejer som... Nu har jag glömt exakt var det var, men vissa av de grejer som han hade bettat på spelade ju ut typ... Ja, efter Ja, men det är han det. Mm. Han hade Osyns. Oh, det är tufft. Alltså. För det reagerar också på att så här... Men vänta, det var ju hans bolag. Ah, han mm. Stackarn. Och hörrni, avslutningsvis så ska vi ta finansministern. Hon var och hälsade på mig. Berättade att så här... Ja, fick du det sagt? Fick det sagt. Hon ville komma hit... Så att det var den kontaktvägen. Men då sa hon i alla fall... Ah, men, dels pratar vi om ISK-skatten. Den kan vi ta om ni vill. Men framförallt det här med värdepapperslån. Man ska ta bort ränteavdraget på det. Vad tycker vi där? Det är svårt att säga. Om det finns en hierarki här mellan godartade lån så jag tycker alla att det är okej okay med bolån och så tycker alla att det är dåligt med sms-lån. och Och sen så är det liksom en skala däremellan. Och Då är ju värdepapperslån med en bra säkerhet ska ju inte vara så kontroversiellt, kan man tycka. Det är ju ingenting man vill liksom straffa ut. Eh, och kreditförlusterna har ju varit väldigt, väldigt låga egentligen för firmor som Nordnet och andra på värdepapperslån. Så att det talar ju emot att man skulle behöva göra det här. Men eh, samtidigt så kan jag tycka att eh, eh, det kan ju finnas en poäng i att inte gynna lån i allmänhet och ett bättre, mer gynna sparande i allmänhet. Men det, det, den där andra delen av förslaget kanske saknades. Det, det som jag har svårt att begripa i hierarkin. för Om jag inte hängde med fel så skulle de behålla räntadraget på billån och, ja. och båtlån. Jag var inte tvärtom. Nej, De skulle behålla på bil och båtlån. Och jag tycker det är konstigt att man behåller avdraget på bil och båtlån som ändå på något sätt... Så här, jag tycker ändå att det är någon form av konsumtion. Eh, Framför allt båt. Så det är inget du måste ha för att ta dig till jobbet och vidare. du inte bor på någon liten ö för att du inte vill träffa folk. Eh, men ta bort det på på värdepapperslån. Den, den avvägningen har jag, svårt att, jag har svårt att förstå. just den. Hade man tagit bort det på allt utom bolån och sagt att nej men bolånen är för svårt att dra bort framförallt när ränteläget ser ut som det gör, hushållen går på knäna. Men, men just den biten gör det väldigt svårt för mig att förstå. Mm. Alltså, är det rätt? Man, man får ju inte heller värdepapperslån utan någon som helst säkerhet. Utan det är ju, mm. Och det säkerheten du har är ofta börsnoterade bolag eller obligationer. Och sånt som faktiskt går att omsätta ganska snabbt. Så att det är väl ändå ett säkert ja, men... mål? Jag tycker det är bättre än ett lån på en båt. Alltså, sekunden den rullar, du, du gör din första tur, tappar den 30 av värdet. Samma med en bil. De borde ja. ju ha tagit bort det på bolån också när de kunde. Nu kan de inte det längre. Mm. Ja, det borde man gjort på botten. Ja. Uh, men det... Och det hade ju varit enklare att bara ta bort dem och behålla bolånen som det inte går. Men ju, ju fler såna här enkla grejer vi får i vårt skattesystem... Man säger, ah, du får Det på på det det. Det men du får det inte på det. Och mm. det är ju för mycket sånt. Mm. Bara, gör det så enkelt som möjligt. Men är inte det att man inte rör räntan för bolån för att eh, du förlorar valet? per automatik? Om du rör Absolut. Den? Du skulle kunna ha... Men Man, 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 skulle, men man skulle kunna ha en liksom, avtrappning över tio år med liksom, någon liten punkt eh, om året. Liksom. Men visst, det är ju absolut en valförlust. En, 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 det, det är ingen valvinnare. Verkligen inte. <laughs> Men då, hade man, då hade kanske partierna kunnat ta lite ansvar då och gått ihop över blocken och sagt att vi, vi går ihop och gör det här, så behöver ingen klä för det. Ja, och, och såna här tråkiga besked kan man, kan man ju inte göra eh, eh, som solo-grejer utan det måste ju vara ett paket med lite godsaker också. Där man liksom sänker skatten på arbetet till exempel. Eller gör en massa bra saker också. Och, och kanske om vi pratar om svensk bostadsmarknad så borde man ju göra någonting som hjälper första gångsköpare att komma in på bostadsmarknaden. För där är ju Sverige helt off, verkligen. Ja, men det är väl lite det också att uh, det är. Ja, men I alla tider har man fått höra att men, det här med bostäder, det ska byggas, det ska bli bättre och så vidare. Och uh, det ser inte ut att vara det. Alltså det är. Fortfarande är jättedyrt. Fastän vi har fått mycket högre räntor så tänkte man att nu borde ju priserna gå ner. Nej, men då har ju bara färre sålts. Liksom. Mm. Men ingen tänker släppa till rea. Och nu står byggnationen still. Så. Mm. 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 Nej, så det, men bostadsmarknaden är ju helt dysfunktionell på många sätt. Och Särskilt om man inte har en massa pengar eller har en jättebra inkomst som gör att man kan låna. Då är det ju jättetufft. Och Det skulle man kunna adressera på något sätt. men... men –Ja, Det är kanske ett annat program. Ja, men det, det är nog det. Hörrni, det har ju varit hur kul som helst. Vi har ju gått igenom hur många ämnen som helst. Flera av dem var ni tittare som önskade. Och med de orden säger jag att det var slut för den här sparpodden. Vi är tillbaka nästa vecka. Det får ni inte missa. På återseende och tack till panelen. Tack för att vi fick komma.